Då är det vittnesförhör med Henrik Dines. Varsågod åklagare. Tack. Hej Henrik. Hej. Jag tänkte börja med att bara säga att vi har tittat på en film från en kroppskamera. Ja. Och jag har förstått att det var du som hade den på dig. Stämmer. Kameran alltså. Ja. Och ja, därför har vi ju sett vad som sker. Och det är ju det samtalet med Anders Karlsson som vi har tittat på i den delen. Jag vet inte om du har haft på dig den innan, eller kameran kan inte vara på innan eller så. Men jag är egentligen mest intresserad då av vad som hände från början och liksom runt omkring. Du kan ju gärna berätta lite kort om det samtalet också, men bara så du vet att vi har ju tittat på det. Ja, kan tänka mig det. Mm. Så du får gärna berätta liksom från början om det här larmet och vad, vad ni fick till er och vad som hände när ni kom dit och så. Yes. Detta var ganska tidigt på, eller det var på eftermiddagen, vet jag. Vi gjorde ett kvällspass och tidigt på passet vi får larm om att det är en knivhuggen person på ett ställe som är ett missbruksboende helt enkelt. Så det är inte ovanligt att det händer saker där. Så att vi åker dit, förstår att ambulans och så vidare är på väg också. Vi får nog till och med att ambulansen är på plats när vi kommer. Vi blir lite fundersamma varför inte vi fick larmet tidigare, men så var det i alla fall. Vi kommer dit och på innergården där så är det ganska mycket folk och så ser vi att en ambulanspersonal då håller på och jobbar på en person. Och det ser inte jättebra ut. Det ser ut som att han är ganska, ganska skadad. Vår uppgift blir ju där att försöka få ett grepp och kolla om det finns någon gärningsman i närheten eller om den är kvar. Och det blir ganska snart så att jag hamnar precis på insidan där av byggnaden. Och då sitter Anders där på en stol, rätt förvirrad, i underkläder och i t-shirt. Och jag har aldrig träffat, jag har förstått att han har varit aktuell hos polisen en del år tidigare och så vidare. Men jag har aldrig träffat honom tidigare, så jag känner honom inte så. Rätt så förvirrad, och sen så började vi prata där och han började nämna att det var hans lägenhet och så vidare där det skett och sådär. Och vi där och då är ju bara intresserade av att försöka att eventuellt lokalisera gärningsmannen och så vidare då för skydd från alla andra och sådär. Så att jag håller där i alla fall, jag ser lite att han har lite blod på foten bland annat, så att jag står kvar där i alla fall och så som sagt, när vi kollar på filmen här då, vad som händer och sker. Det slutar i alla fall med där att det kommer ytterligare en patrull och hjälper till, och det slutar med att han då, det har framkommit så pass att han ska gripas där då. Till slut, sen så kommer den andra patrullen och tar med honom. Vi fotar honom lite sådär och sen så tar de med honom där till polisstationen. Och då lösgör jag mig då på det viset då, så kommer det också då beslut sen om att trapphuset ska spärras av. Och då går jag dit och så grunden är ju där då att kolla vilka som är i lägenheterna och så säga att till dem att de ska vara kvar i lägenheterna och man ska inte gå ut i trapphuset i och med att det är avspärrat. Och Karlssons lägenhet är ju där på första våningsplanet där. Och jag går uppåt helt enkelt och sen trappan uppåt där, eller våningsplanet ovanför. Så, och det är ju i samband också då med att jag ska gå omkring och kolla lägenheterna, så ser jag att dörrmattan på en av lägenheterna där det buktar upp liksom, som att det är någonting som ligger under. Och det är ingenting, det är ganska markant det buktar. Så att då, jag kan ju tänka mig att det är någonting som har med detta att göra, så att så lyfter jag på dörrmattan väldigt försiktigt och ser en kniv då, en blodig kniv ligga där. Och jag gör ingenting mer med den, jag rör den inte eller någonting, utan jag lägger tillbaka mattan och sen så säger jag att jag har hittat en blodig kniv här och här, och den tas naturligtvis i beslag och sådär. Och där och då så
blir jag kvar och bevakar platsen, så tar en annan kollega över och jobbar sig upp i huset då, för att säga till folk att de ska vara kvar och vilka lägenheter som är tomma och sådär. Ja, det slutar med att vi gör en husrannsakan i lägenheten där kniven är. Och efternamnet, jag kommer ihåg det ganska väl, det är vid Lysén, hans lägenhet där i det boendet. Där. Så det blir en husrannsakan där, vi hittar ingenting. Det var väl mest för att kniven låg där, tänkte vi att han kanske har stuckit in i lägenheten. Sen händer det inte jättemycket annat som jag är involverad i. Väldigt mycket dörrknackningar och så vidare. Men för min position var ju egentligen bara att se till att kniven, att ingen gick och pillade på den. Just det. Jag tänkte om vi backar tillbaka lite. Ja. Till när ni kommer fram. Är ni då första patrullen som kommer fram? Ja, det är vi. Och så sa du att ambulansen var redan där. Ja. Och så sa du någonting om att du funderade lite på hur det kunde vara så. Eller att det var konstigt. Ja, alltså många gånger, och det är inte helt ovanligt i vårt jobb, så är det ju liksom, kommer det larm om att folk är skadade och så vidare och att det eventuellt handlar om våld, så brukar det ju sluta med att ambulans, alltså att vi har en brytpunkt så att vi åker fram för ambulansen just i skyddssäkerhet då. Och så att det var väl det som både jag och kollegan reagerade lite på när vi åkte fram dit, att okej, de är redan på plats, och då hade vi väl ungefär kommit till, och vi var på Varbergsvägen på Göta i alla fall, så vi var ju väldigt nära så. Men och som sagt, de var ju där och jobbade på honom då när vi kom fram där då. Just det. Så ni parkerar och så går ni ut, och så sa du att det var mycket folk ute. Kan du säga något om vad det var för personer, hur stämningen var där då när ni kom fram? Ja, den var inte helt kaotisk så, men det var ju väldigt mycket folk, och det var ju väldigt mycket, det var ju både boende som jag uppfattade som, och även människor som liksom var där, uppehöll sig där liksom, för jag tänker mig att det är någon form av träffpunkt också för att liksom fika och dricka kaffe och sådana här saker. Så att det var ju både boendes och även icke-boendes där då. Och det var ju, det är klart att händer en sån grej och någon ligger och är väldigt skadad framför en, då är det ju, det är klart att det är lite upprört så. Men jag uppfattar inte som att det var gap och skrik överallt och sådär. Nej. Så som det kan vara också. Och så sa du att ambulanspersonalen höll på att jobba på honom. Hur många var de där, och såg du något? Jag för mig, jag kan inte säga antal och sånt, men jag för mig att, för jag mötte en ambulanspersonal som sa att det här ser inte så bra ut. Och då blev det lite sådär, okej, det är så allvarligt, för en knivskärning kan ju vara allt ifrån ingenting till allt liksom. Så då fattar vi också liksom allvarlighetsgraden i det också. Och så skulle jag kunna tänka mig att det kanske var tre fram eller någonting, så att det skulle kunna ha varit två ambulanser möjligtvis. Just det. Jag ska inte svära på hur många det var, men jag för mig att det är fler än två. Och så det här med att det inte såg bra ut. Så det ut som att den här personen levde? Kan du säga något om det? Ja, jag var ju inte framme vid honom. Jag var ju max ett par meter ifrån honom. Okay. Men han rörde sig inte, hade inga livstecken, och var väldigt mycket blod som jag uppfattade det som. Så att jag såg inga livstecken ifrån honom. Nej. Överhuvudtaget. Och de höll ju på med HLR och allt vad det var. Okej. Och sen så berättade du då att du träffade på Anders. Var, kommer du ihåg var han var? Alltså, var såg du honom först? Eller liksom var var han det första du han såg? Satt, som jag minns det, så han hamnade ju på en stol till slut. Men sen om han satt där från början, jag tror att han gjorde det. Precis innanför, alltså, och då, det är ju inte långt ifrån det att den här skadade ligger där då, liksom, så är det precis innanför dörren. Just det. Det är ju någon form av källarplan eller sådär, med lite tunna gångar under själva lägenhetshuset då. Just det. Så där satt han på en stol, eller han var där omkring i alla fall. Sen om han satte sig i samband med att vi kom, det kan jag inte svara på riktigt. Han var där i alla fall från början. Okej. Okay. Och så verkade han stressad, nämnde du. Ja, det var väldigt
Det kom väldigt mycket och det var inte så att jag frågade jättemycket heller så där, utan det var ju, vi försökte få fram upp initialt vad som kan ha skett och så vidare, men han var väldigt forcerad och ganska mån om att prata, kändes det som, eller få ur sig saker. Så det blev, det märktes att det var, han var uppjagad. Mm. Och sen om vi hoppar fram lite längre fram då, när du sen ska gå igenom och söka av här. Ja. Såg du något blod någonstans? Ja, det var en blodstänk på i trapphuset. Så att där, sen vart det var kommer jag inte riktigt ihåg så, men jag reagerade ju på blodstänk i trapphuset. Gjorde jag. Mm. Var det det som fick dig att söka efter någonting, eller var det så att du ändå skulle söka igenom? Nej, jag visste ju att den här personen har ju tagit sig liksom ifrån den eventuella lägenheten, för den uppgiften framkom ju där nere där att det ska eventuellt ha hänt då i Anders lägenhet. Så att jag var ju ganska, jag var inte så förvånad om att det hade varit blod, att det var blod i trapphuset då. Så att det var ju på ren rutin när vi fick att att det skulle spärras av hela trapphuset, så blir det ju automatiskt att man ska gå igenom den och även se till så att inrymma de som är i lägenheterna och även se till att de andra håller sig borta. Jag tror faktiskt inte att jag har några fler frågor. Nej. Tack. Advokat Massi. Nej, tack. Advokat Sjöve. Ja, tack. Hej Henrik. Joakim, hej. Sjöberg heter jag. Ja. Jag har bara någon fråga till dig som rör trapphuset. Ja. Du sökte av det, sa du, och hittade den här kniven under Nils Lysens dörrmatta. Ja, det stämmer. Ja. Minns du vilka som bodde mer i trapphuset? Oj, oj, oj. Om jag säger att en som heter Jenny Ekberg bodde en trappa upp, är det något du minns då? Inte där Nils bodde? Nej, inte Jenny Ekberg, men Jenny Ekström. Ja, förlåt, stämmer. Hon... Om hon bor där, eller jag har ju träffat henne tidigare så jag vet ju vem det är, men om hon bor där, står skriven där, det är ju inte alltid att man gör det. Eller om det är liksom kommunens, men jag vet att hon var i, jag för mig att hon var, jag var inte där själv, men jag för mig att hon var i. Frågan var bara, minns du att hon bodde en trappa upp? Inte att hon bodde en trappa upp. Jag minns att hon eventuellt hade en lägenhet i huset. Ja, jag kan informera dig bara om att hon bodde en trappa upp. Men det är inget du minns i alla fall. Nej. Nej. Tack, då har jag inga fler frågor. Advokat Wall. Ja, tack. Någon fråga från mig också, Henrik. Mm. Peter Wall heter jag, försvarar Anders Karlsson. Du, sätter du på den här kameran ganska omgående när du träffar på Karlsson? Jag kan säga att jag har min kroppskamera är ganska ny för mig, så att jag sätter inte på den direkt när jag kommer till platsen. Jag sätter på den när jag kommer på att det här är nog en ganska allvarlig händelse. Så att det kan ha gått en stund. Hur lång tid vet jag inte riktigt, men det gick en liten stund, för det märkte ni väl också kanske, eller jag filmar inte precis när jag kom fram och så vidare, utan jag kom på att den här kanske är bra att ha med för vilka som är på platsen och så vidare. Så att jag hade börjat prata med honom innan jag satte på den. Det hade jag gjort. Okej. För när vi börjar titta på filmen så ser man en källargång och så ser man Karlsson sitta på en pall eller stol. Mm, stämmer. Ja. Och det är någonstans där som du sätter på kameran då? Jajamän. Du, i ditt samtal med Anders, nu har det gått många månader, har du fräschat upp och läst ditt PM innan du kom hit idag? Nej, det har jag inte gjort. Jag är inte behörig i det tyvärr. Så att, Nej, okej. Okay. Men min direkta fråga är, har Anders Karlsson till dig påstått att han har begått något brottsligt som har samband med den här skadade personen? Nej. Det kan jag inte dra mig till minnes att vad jag kommer ihåg så säger han att han låg och sov, och att det ska ha varit också anledningen till att han
var i kalsonger, att han var liksom att han låg och sov, så hade han inte att ta på sig några byxor, och att det ska ha hänt i hans lägenhet. Men han säger inte att han har gjort någonting där och då till mig. Nej, säger han det, eller är det utevaro av att han säger något som gör att du drar en slutsats? Nej, han säger att han vet inte vad som har hänt överhuvudtaget. Så att det är min slutsats att han, det är frånvaro av någonting, att han säger att han är inblandad. Okej. Okay. Och med anledning av det, du har ju skrivit ett PM. Ja. Den 2 juni klockan 19.10 som finns på sidan 15 i förundersökningen. Mm. Och med rättens tillstånd då, eftersom dina minnesbilder av naturliga skäl när det har gått lång tid kanske inte är jättebra. Mm. Så i tredje stycket där, sista två meningarna, så står det: Anders är väldigt desorienterad och rörig i sina uppgifter. Mm. Det har du ju nämnt förut. Mm. Och sen fortsätter du och skriver: Anders säger ändå att han har inte gjort något mot någon. Nej. Nej. Om det står så där, stämmer det med vad Anders har sagt då? Ja, jag kan inte annat än att säga, då hänvisar jag till mitt PM. Mm, tack, då har jag inga fler frågor. Några fler frågor från? Någon kort fråga bara. Mm. Jo, jag kom på att jag undrade bara, i den här händelserapporten över det här ärendet, så står det antecknat 16:18 att ambulansen är där. Mm. Och sen så står det då att lite olika patruller blir beordrade då. Och sen så står det att 529110 påbörjat uppdrag 16:21. Och sen så nämns det då någon som är sån här PIC. Jajamän. Johannes Matti Karlsson 16:21. Ja. Och så ytterligare påbörjat uppdrag på någon annan patrull 16:22 och 16:22. Ja, precis. Kan det ha varit att ni var på plats då kring 16:22 eller 21? Eller vad, hur ska man tolka det? Ja, speciellt i såna här stora händelser så ligger ju alltid RLC med och på, och leder in, eller liksom med på insatsen, och då uttrycker vi alltid på radion, på 91.10 påbörjar är på plats, och jag åkte 91.10 tillsammans med Johannes. Okay. Så att det är den tiden, det ska vara den tiden. I alla fall om inte de schabblar i Göteborg då, men det ska de inte göra. Det ska stämma där. Det ska vara den tiden som är 16:21 någon gång. Mm. Yes. Det var bara det. Tack. Inga fler frågor? Då är för öre.